startbilen rullar till andra loppet som är Norrlands elitserie, ett försök, tvååriga Varmblod. Och det är fem stycken bakom startbilens vingar och de har 100 meter to take off. De är iväg snabbt inifrån, två Sniper utifrån provar också, nummer fem Beat It. Fem Beat It tar hand om kommandot, vi har där också mellan hästar, tre Speedy Pat MG utvändigt om den, fyra Diva Vendil har ett galopp för Madame de Behavior. Ledningen har nummer fem Beat It i ryggen, två Sniper, som tredje finns fyra Diva Vendil. Första häst i andra, tre Speedy Pat MG, stor lucka till Madame de Behavior. Kommer upp till 500 meter, Beat It kommer dit, öppnar halvarvet på 14,9. Rygg på ledaren Sniper, som tredje Diva Vendil, första häst i andra, det går tre Speedy Pat MG. Mindre lucka nu till ett Madame de Behavior. Vi kommer nu strax upp till 1000 meter med Beat It. Sniper följer som andra, tredje Diva Vendil. 1000 meter 18,9. Ansluter har nu Madame de Beauvoir. När vi nu går ut på slutrundan med Beat It, Sniper, Diva Vendil, Madame de Beauvoir. Vi har där också Speedy Pat MG. De är nu uppradade när vi nu strax har 800 meter till linjen. Vi har fortfarande Beat It, Sniper, Diva Vendil, Madame de Beauvoir, Speedy Pat MG. Inga rörelser i vida spår då. Fyra Diva Vendil väljer att attackera i ett andra 1500 meter 20,2. När vi nu ska in i slutsvängen, Beat It. Vi har Diva Vendil på utsidan i ryggen, Sniper hänger med där bakom, gör Madame de Beauvoir. Vi har dem nu i mitten av slutsvängen med Beat It, Diva Vendil, Sniper fastlåst där bakom. Madame de Beauvoir är som fjärde, lucka till Speedy Pat MG in mot upploppet, Beat It. Diva Vendil på utsidan, Sniper är som andra. Vi har 100 meter kvar, dubbelt till tränaren Mattias Ljuse när Magnus vinner med 5 Beat It, Mats 2 med Sniper 3 Diva Vendil. Ja, mycket familjen Ljuse då. Mattias tränar och Magnus vinner med 5 Beat It, och från sidan sett såg det stabilt och bra ut. Ja, hon är ju väldigt fin, så att men jättenöjd med henne idag. Avslutningen, då sträckte hon ut ordentligt. Ja, hon joggar ju 11-7 sista fem, så att det är väl hyggligt. Grattis! Tack!